Barnen och man tog det där. Men hej må, innanför den magiska streken, vi vill nog vara med på leken. Ska säga att det kostar overkar. Kosta farfar. Och så ska jag hålla på här och betala mig in i en by där jag ska lägga en and om jag tänker mig för oss. Vi blir så förbundna i oss. Kan det är för något? Jag var på tur till Bergen. Jag tog på pen på färgen. Jag är i den glada situation. Ja, det alltså, är sjelden vår gladare än detta här. Men där var kär i sjön. Eller nog i vägen. För att vara helt förbannad precis. Det är nog milt sagt. Innanför den magiska streken ska du vara med på leken. Det är möjligt att vi prövar och går klar. Pröva för fan, alltså det är så snart om att pröva här. Alltså nu ska jag in till Bergen och jag må betala mig in för att besöka Västlands. Ska vara glad i ditt och komma på besök. Det må vara en gränse för kajk. Ja. Så vi får via en haje. Mitt i rätt i nabolagen. Men det var fel för han var sur. Ja, sur är ju milde vi så alltså. Jag reste i förklädning via stadion halvt en faldig anledning. Spionerte på när Nilsen för han är lur. Ja, jag lur och lur. Fattar vad jag vet. Det är jävligt bra, men nu är jag lugnt. Ja, du måste få vara med. Och då kan ni sitta mest i sig. Och säga ni som förbannar. Men det gott, vi ska ge dig en chanse. Hvis ni vill ha öret igen. Med selveste Kjell Kjellenbyggset i den glade situation.